välkommen Vällens storsäljare Konrad Rutov. Nu är de här och försöker igen. EU och Turkiet. Förhandlingarna fortsätter. Ja, vad händer med den här Europa? Ja, vi vill vara med, ja. Ja, ni är varmt välkomna, men då måste ni följa de mänskliga rättigheterna. Ja, det är klart vi respekterar mänskliga rättigheter. Vem sa inte vi knullade hans mamma? Men, vad hände med armenierna 1915? Vadå armenier? Finns de kvar? Ja, det finns några kvar och de har berättat allt faktiskt. Abo, det är problem. Ja, det blir problem. Lycka till med förhandlingarna, Turkiet. Du, vad händer med den här EU-bidrag? Hallå, EU-bidrag! Hallå!